Jag har haft en barndröm som jag varit, alltså, så jag kan minnas. Jag ville alltid bli en idrottsstjärna, lyckas inom idrotten. Det har alltid varit min dröm. Och det var där det började komma, den här första känslan. Wow, genom MMA man kan göra ett land. Shit, jag kanske kan. Om jag kämpar och tränar vidare, jag kanske kan bli någonting.